Jag tänkte visa två enkla algoritmer som kan användas på Commodore 128. Den ena handlar om att mäta avstånd. Om jag har en koordinat kan jag räkna ut hur långt borta den är från en annan koordinat. Den här koden skapar 10 slumpmässiga koordinater och presenterar dem på skärmen enligt följande. Koordinaten som ligger i mitten är 159,99 med reservation för att vi inte kommer exakt till mitten med ett jämnt antal pixlar per rad och ett jämnt antal rader. Distansen i x-led får jag genom att räkna ut skillnaden mellan den ena koordinatens x och den andra koordinatens x, och detsamma gäller distansen i y-led. För att få ut den tvådimensionella distansen måste jag multiplicera x- och y-distansen med sig självt och läsa ut roten av summan enligt följande. Och när jag kör programmet kan jag se att jag får ett högre värde om koordinaten ligger längre ifrån mitten. För att visualisera det här kan jag plotta ut 1000 punkter på skärmen. Och om punkten är nära mitten så ritar jag den med dubbel bredd. Jag definierar nära genom att säga att distansen ska vara mindre än 40. Resultatet blir en bild där det är vanligare med breda punkter i en cirkel kring mitten. Den andra enkla algoritmen jag tänkte visa är linjär interpolering. Istället för att en punkt kan eller inte kan vara nära mitten tänkte jag att den kan få ljusare färg ju närmare den är. Commodore 128 har 5 nyanser av grå där den mörkaste är svart och den ljusaste är vit. Det finns ett litet problem eftersom färgerna tenderar att flyta ut till närliggande pixlar, men effekten kommer att synas ändå. Till att börja med gör jag bakgrunden blå, vilket har kod 7. Sen har svart 1, mörkgrå 12, mellangrå har kod 13, ljusgrå har kod 16 och vit har kod 2. Den linjära interpoleringen går till så här. Det nya värdet räknas fram enligt följande formel där 189 är den största möjliga distansen och 4 är det högsta talet vi vill tillåta. 5 måste ange för att 4 ska vara högst, och det beror på att jag inte avrundar svaret utan bara ignorerar flyttalsdelen. Eftersom båda skalorna har 0 som lägsta tal behöver jag inte ta hänsyn till de lägsta talen. Slutligen använder jag det interpolerade värdet för att sätta en färg på pixeln som ska ritas. Och här har vi det färdiga resultatet med ljusa pixlar närmare mitten.